I veckans Sparpodden. Samhällspolitiska investeringar som vi vet långsiktigt alltid bär frukt. Investeringar i utbildning till exempel. Du är positiv till att investera mot energi i Europa? Eh, nej, absolut. En graf mm -hmm. som typ ändrade hela min världsbild. Då får i som... jag gissa? Ja. Eller elefantgrafen. Det är elefantgrafen. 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 Du kan ju bara konstatera att vissa länder i Sydostasien har gjort väldigt mycket rätt och inte helt och hållet belönats för det. Han är en av västvärldens vassaste makrohjärnor. Han kan allt kring räntor, centralbanker, finanspolitik... You name it. Och Vi kommer att gå igenom de mest brinnande frågorna här och nu. Det här är ett avsnitt ni inte får missa. Och Med mig har jag vår gäst. Jag säger Roger Josefsson, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Roger, du och jag har jobbat ihop lite grann mm -hmm. när jag var ung. Och Då skulle jag, liksom... jag skulle egentligen vara researcher till det materialet du skulle prata om. Just det. Och därav lärde jag mig så otroligt mycket. Och, Och då tänkte jag att du får dela, du, dela med dig av på resan. Men om du skulle ge oss en his-pitch själv. Jag har en liten hisspitch innan. Mm. Men hur skulle du själv beskriva dig? Um, alltså, man brukar prata om two-handed economist. Och det brukar man aldrig se som något positivt, men jag är faktiskt tvåhänt och stolt över det. För Jag tycker det är otroligt viktigt att man är lite ödmjuk inför det som vi står för och framförallt i det läget vi är nu kanske. Räntorna är upp jättemycket, inflationen är upp jättemycket, men samtidigt har vi centralbankerna. Jag tycker det är dumt att vara allt för tvärsäker i det här läget. Och då ska vi prata om lite centralbanker. Vi har kanske speciellt vår riksbank. Mm, just det. Vi har ett läge där vi har mycket hög inflation i Sverige ja. samtidigt som vi är ett av kanske Europas åtminstone mest skuldsatta på, bland hushållen. Mm. Är det här ett läge där Riksbanken inte kan göra vad de vill med räntan eller kommer de gå till vägs ände för att få ner inflationen? Jag, jag tror nog att de kommer gå till vägs ände för att få ner inflationen. Frågan är bara på vilket sätt de får ner den. Och det man kan tycker jag, fundera lite grann över det är vilken mån det är klokt att gå fram med väldigt snabba höjningar som man har gjort nu under inledningen av den här fasen. Jag, skulle, jag förväntar mig att man ganska snabbt slår om till ett läge där man höjer med 25 punkter, det vill säga mycket mindre räntehöjningar, och att man kanske är lite, har lite mer långsamma steg just för att se hur slår det här ekonomin. För man kan ju konstatera att ränteandelen i, i hushållens budgetar har ju både två och tredubblats på ganska kort tid. Och höjer de bara en eller två gånger till, ja, då är vi, uppe i nästan åt, från, vi har gått från i princip 1–2 procents ner upp till nästan 8 procents ränta. Det är en jätteskillnad. Um, men borde inte svenska konsumenter påverkas enormt? Och Borde inte det slå mot hela den svenska ekonomin? Då? Uh, yes, yes, grejen är att jag ställer mig lite grann samma fråga, men samtidigt kan vi konstatera att bara uh, detaljhandeln till exempel är ju ändå ner 8 procent eller något sånt där i årstakt. Så, och det är ju det är ett fall vi inte har sett. Ja, vi får något gå till 90-talskrisen om ens det räcker. Så det är klart, det syns redan. Det som förvånar tycker jag och tror jag de flesta andra också det är väl att det inte har gett sådana jättestora effekter på arbetsmarknaden. Vi ser ju fortfarande en enormt ansträngd arbetsmarknaden även i Sverige vilket gör att folk har jobbet kvar så den här riktiga kriskänslan infinner sig inte och det ska vi väl vara glada för. Men kommer den komma? Eh, återigen, jag tror det är dags att vara sködmjuk eh, jag, jag tror fortfarande att vi har liksom ganska mycket smärta så att säga, framför oss. Men jag tror samtidigt att om inte Riksbanken travar på oss, som du var inne på också, i allt för snabb takt då kan vi kanske hitta någon form av balans och då får man den här mjuklandningen som alla centralbanker liksom drömmer om. Men samtidigt så hör jag också röster om att så här, kan man verkligen få ner just den här inflationen som beror på elkris och massa andra mm. grejer, bara med räntan? Det är det inte ett trubbigt verktyg för att komma åt problemet? Eh, räntan är alltid ett trubbigt verktyg, får man väl säga. Den, den är, så enkelt är det. Men sen kan man väl konstatera att det har varit väldigt mycket fokus på att det skulle vara utländskt utbudsdrivet etc. Och ja, det var det ju inledningsvis. Men man kan väl bara konstatera att de här så kallade kärninflationsmåten, och även om man bara tittar på typ tjänstepriser, så kan man väl konstatera att svensk inflation är väldigt hög även ur ett internationellt perspektiv. Och Det betyder ju helt enkelt att det här har spullit vidare då från de här utbudseffekterna och energi, liksom energi, rena energiprisåtgången till att också slå in på då till exempel klädpriser och en massa andra saker, som och även tjänstepriser. Så, så det syns redan i det såna här mer liksom traditionella kärnmått. Så därför tycker jag inte man kan luta sig mot att ja, men det här är bara utländskt eller utbudsdrivet. Samtidigt som... Vi har höjt räntan, mm. så brukar ju liksom valutan hänga med. Liksom, Svenska Kronan brukar, ö, borde stärkas <laughs> om vi höjer räntan, det ja. har den inte gjort. så vi, får liksom, vi, får ändå, vi importerar också inflation utöver det, trots att vi höjer räntan. Ja. Uh, ja, alltså, jag, jag ska inte jag, liksom, försöka föreställa att jag har förstått eller förstår ens vad, hur kronan beter sig. Man kan väl bara konstatera att Den är historiskt svag, och det är svårt att hitta några fundament fundamentala tycker jag, argument till varför. Med det sagt så kan man väl bara konstatera att Sverige, och det tror jag hänger samman med att det är ju lite grann en svår position, och inte minst Riksbanken. Då. För det är Många som menar på att Sverige är ett av inte bara de räntekänsligaste länderna i världen utan det också är ett av de länder där man många och framförallt många utländska förvaltare och placerare förväntar sig att en högre ränta kommer uppåt till någon form av bostadskris. Min bild är att ska man då höja räntan som till exempel Riksbanken själva argumenterar för, för att stärka kronan då riskerar man ju istället då att bostadsmarknaden helt går i putten. Så man står, man har liksom ja, vilken av de här pester eller där ska man välja. Min, återigen, min bild hade varit att det kloka från Riksbanken Det hade varit att ta det lite lugnt och försiktigt men fortsätta höja så länge det behövs helt enkelt. Och Det tycker jag väl kanske man hade behövt göra från början. någonstans. Blicka framåt och säga så här, vi höjer med 25 punkter så länge det behövs, det behövs, vill säga tills inflationen är under kontroll. Nu har man valt att gå oerhört fort fram i närtid. och Det är väl det, de riskerna från de snabba höjningarna som vi fortfarande bär med oss. nu under, under våren här. Samtidigt så gjorde de väl ett par, var, vi var minusränta och så gjorde vi en liten höjning till noll, och sen plötsligt pang så var det 1 är det, är det mer det här pangrejen som du är kritisk mot snarare än höjningen i sig? Uh, ja, absolut. Alltså, nivån tycker jag inte är något att snacka om. Jag, jag tycker visst man hade kunnat sikta på inte vet jag, 4 procent eller något sånt där. Men uh, det man ska göra är att ta det lite försiktigt. För som sagt, var Sverige är en av de räntekänsligaste ekonomierna i världen. Att då gå på med den typen av stora räntor, riskerar att bli tvärstopp i ekonomin. Och I vissa områden har vi faktiskt sett det också. Till exempel bostadsmarknaden. Det har inte varit någon omsättning alls i princip på bostadspriserna fallit tillbaka ganska snabbt också. Men det låter rätt, uh, rätt dystert om. Uh... Det var väl därför du tog hit mig, inte? <laughs> <väl> jag vill ju höra kämpa för det. Det är helt sant. Ja. sant. Uh, Allt med dig så var man alltid redo för att när som helst kan ekonomin krascha. <laughs> ja, när som, när helst. som helst så blir det dystert. <laughs> Jag ska bara lägga till att eh, ni kan ju alltid ställa tittarfrågor. Följ mig på Twitter, Ara heter jag, så hittar ni eh, när jag hämtar in tittarfrågor. Men vi ska ta en som kommer in här. Mm. Eh, jag tycker det här var väldigt bra. Ska vi ha kvar reporäntan som styrmedel eller behöver vi hitta på något nytt? Och i det här fallet, så, ja, men, vi pratar om det, det är ett trubbigt äh, verktyg. Finns det inget bättre sätt att, äh, för Riksbanken att använda? Finns det ett bättre verktyg? Jag tror tyvärr inte att det gör det. I princip har man ju liksom tre sätt att, att, att styra en ekonomi med. Och det är finanspolitik, det är kreditpolitik och det är penningpolitik. Och om man börjar med, jag lite där, men om vi börjar med kreditpolitik så är det någon form, nästan någon form av planekonomi kommunism. Och det tror jag de flesta liksom har avskrivit någonstans ändå. Har... Vänta, vänta, vad sa du? Att det är någon kommunistisk planekonomi? Ja, nej, men då får man bestämma vilka sektorer, då får staten på något sätt då bestämma vilka sektorer som ska få grid dit och vilken omfattning etc. etc. Och det blir tror jag, är vi alla överens om att nej men det där funkar inte bra, det har vi redan experimenterat med. Eh, när det gäller finanspolitiken så är den otroligt potent. Får man får säga. Men tyvärr är det ju tyvärr politiker som sitter och de svarar ju mot väljare och väljarna vill ju ofta ju ha någonting som kanske är bra kortsiktigt, men inte så bra långsiktigt. Eh, så Det har vi också testat, då när vi hade vår fasta växelkursregim, dessutom. och så har vi då kom, landat i den här sista varianten penningpolitiken, där vi då hade ränta och flytande växelkurser. Och det är klart att de här, eh, någonstans ser jag framför mig att när vi väl tar oss igenom Även den här krisen perioden, så hamnar vi i ett läge där kanske finanspolitiken får ett större inslag i stabiliseringspolitiken. Så att Man mer kör någon form av växelspel mellan penning och finanspolitik. Men det vill ju då till att finanspolitiken klarar av det. Och det är ju fortfarande ett jättestort frågetecken. För så sagt, vi har testat det, också, det funkar inte. heller. Så Det minst dåliga om man får säga så, om är fortfarande penningpolitik och Okej. Okay. Men du var väl inne på det, att varför kan inte politikerna och... Äh, men, alltså så här, man behöver ju inte samarbeta, men man kan väl lyssna på varandra och förstå att håller ja, man på att sänka räntan, vi kanske kan hjälpa till med lite finanspolitiska stimulanser samtidigt, eller? Ja, problemet är bara men om man tar de senaste åren så kan man ju konstatera att ja, men det har ju tyvärr inte funkat, inte ens i ett läge när finanspolitiken i princip skulle kunna blåsa på, och kanske till och med borde blåsa på med massa stimulanser för att få igång inflationen och få upp räntorna på sikt. Det, det har man ju inte gjort, trots att det har varit ett historiskt alltså det har ju aldrig varit billigare för staten att finansiera sig under 10-15 års period. Det Vi enorma utmaningar, var klimatkris, och infrastruktur, utbildning, försvar etc, etc. Så det är inte så att det fattas projekt att investera i. Men ändå valde man liksom att, att samla i ladorna, och jag är inte kritisk mot det som långsiktig princip. Men i ett läge när räntorna inte bara är låga utan negativa så finns det väl egentligen inga argument alls för att göra den typen av investering. Och det borde man ha gjort. Och det visar igen på att politiken är inte så där jätteflexibel, eller tillräckligt flexibel. Om du... Okej, okay, så här, det, det kanske var dumt historiskt då. Mm. Men finns det någonting de kan göra, politiker, göra här och nu? Ja, det finns ju jättemycket man kan göra. Det är fortfarande ett förhållandevis lågt ränteläge, framförallt i stater som Sverige. Och man kan väl konstatera att det finns fortfarande investeringar att göra saker som vi behöver göra, men nu får man vara mer noggrann med hur produktiva investeringarna är. Så det det blir mycket viktigare i det här läget. Mer långsiktigt, tycker jag. man kan följa... De, vi har ju flera såna här finanspolitiska råd som, som faktiskt argumenterar för ungefär samma saker. Nämligen ett större inslag av finanspolitisk liksom, stabiliseringspolitik men då att den ska skötas mer av experter och mer utifrån liksom, ett, ett makroekonomiskt perspektiv och mindre från ett politiskt perspektiv. Så det ska att det ska vara liksom dagsformen och dagens regering som styr utan det ska mer vara mer vad behöver ekonomin. Och om man ändå pratar om politiker mm -hmm. och Riksbanken. Ja. I USA så var det ett tag när Trump uppmanade Federal Reserve eh, fram och tillbaka. Tycker du det är negativt när politiker har åsikter om räntan, eller kan det vara positivt att de engagerar sig? Alltså så här: de kan ju engagera sig. De är ju politiker och de sitter med den finanspolitiska makten. Så fokusera på det istället för räntan. Låt den riksbanken sköta den. För trots allt tror jag det är bra att ha den där säkerhetsventilen som en centralbank ändå utgör. För är det så att man blåser på alldeles för mycket med finanspolitiken? USA är ju ett, ett bra exempel där man nu igen då blåser på med finanspolitik. Och det är ju ett läge när det redan är hög inflation, låg arbetslöshet. Så man är ju lite rädd för att löneinflationen framför allt ska ta fart här under sommaren och hösten igen. Men varför har inte den gjort det redan i USA? Alltså arbetslösheten bara minskar och minskar man vet att finns det någon människa som, så här? Det, det, det känns som alla har ett jobb där. Alla har ett jobb, men faktum är att man, man kan ju titta på såna här olika mått på hur många jobb finns det lediga till exempel. Och även om alla som är arbetslösa i USA skulle få jobb så fattas det fortfarande 5, tre miljoner arbetare för att liksom tillsätta alla lediga tjänster. Och Det säger någonting om hur extremt ansträngd marknaden är i USA. Men eh, jag tror att man får väl eh, någonstans eh, tänka, tycka och tro att löneinflationen ligger runt hörnet om man nu fortsätter att ha så här stark arbetsmarknad. Och Det är också därför som man, jag tycker man ska eh, fortsatt nu, att för, för, för hålla ett högt ränteläge, och kanske till och med ett högre, ränteläge även i USA. Även om man ser att den här så här kallade headline-inflationen det vill säga inflation som inbegriper energi och matpriser, etc. Även om den etc. är på väg ner, så tror jag man ska hålla mer fokus på det här som här kärninflation och framförallt allt löneinflation, som rimligtvis borde stiga. ett sånt läge. Men USA har låg arbetslöshet, mm. de har en stark dollar. Mm. De, de har den eh, fått upp räntan. Det är liksom den biten är redan gjord. Absolut. Det känns som den amerikanska ekonomin är väldigt stark. och Jag hade en gäst för inte jättelänge sen, Andreas Brock, här på EFN. När jag gjorde det, som pratade om att han tror att Europa kommer bli ett lågkostnadsproduktionsland för USA eftersom det kommer vara så mycket billigare att tillverka grejer i Europa. för konsumenter i USA. Tror du att vi kommer se den trenden, att USA har liksom steppat upp? gente-Europa? Uh, ja, men alltså det där tror jag man, jag har vi diskuterat i nästan 20 års tid att Europa liksom håller på att dö någon form av sotdöd, framförallt i förhållande till USA. Uh, man kan väl konstatera att Mycket har satt på sin spets i och med Rysslands invasion av Ukraina. Och en av de sakerna är ju den här diskussionen om att framför allt Tyskland har haft någon form av tillverkningsindustri som har levt på allt för låga, eller låga då, energi och inputskostnader. Och den tiden är nu över, och nu måste man anpassa sig. Jag tror ifrån att det ligger en del i det. Men jag tror också att man får ta ändå ett steg tillbaka, och får fundera på vad är nästa steg? Och då får man nog ändå konstatera tycker jag att marginalkostnaden för en, liksom, fossilfri energi vindbaserad och landbaserad vindkraft, till exempel, är idag så låg så att Skulle man ha till exempel under de här senaste 10–15 åren, när kostnaderna var låga skulle man då ha gjort de här investeringarna, så skulle ju kostnadsläget vara fortsatt lågt oaktat äh, att Ryssland det invaderat Ukraina. så jag tror inte man ska göra det för enkelt för sig. Vi må, behöver göra jättelika investeringar framförallt Framförallt när det gäller energisäkerhet, men det i sin tur har ju, har ju möjligheten att skapa en energiproduktion som är konkurrenskraftig, även, även kostnadsmässigt. Det låter ju som, men jag, jag kan ha fel, men det låter som du är positiv till att investera mot energi i Europa. Uh, nej, absolut. Jag men uh, återigen jag tror det låter väl som en ganska, en ganska safe bet att ta i just det här läget. Vi har ju två liksom, simultant har vi två saker som pekar i den riktningen. Och dels är det förstås det här energiberoendet som vi ändå har fortsatt av Ryssland. Och den andra saken är ju liksom klimatfrågan. Båda de här sakerna pekar tycker jag, väldigt entydigt fortsatt i en riktning och det är att vi behöver göra en energiomställning och i Europa i synnerhet. Men samtidigt har inte Europa varit bra på att ställa om sig till den verkligheten att man ska försöka dra ner på rysk gas? Uh, ja, så, ja, igen Man har klarat den här, den här krisen också förhållandevis bra, men mycket av det drivs ju helt enkelt av att det var ganska varmt. Vi har haft en osedvanligt varm vinter. Lagren har varit ganska fulla. hela tiden. Det vill säga att blev inte den här jättekrisen där man började stänga ner eh, egentligen hela energisystem, som man faktiskt var rädd för ett tag. Eh, i Europa. Utan Man har klarat sig ganska bra. Genom det här. Men det kommer en ny vinter och då behöver vi fylla på lagren igen. Eh, och Den här gången utan att ha liksom, det här inflödet av ryska som vi ändå hade för, för ett år sen. Och om man ändå ska gå in på Just Energi i Sverige handlar ju debatter mycket om kärnkraft, har blivit, eh, mm -hmm. vind och, och så. Hur ställer du dig till den frågan? Nej, men jag, är, jag är väl ganska agnostisk. Jag tycker att vi ska väl göra det som är bäst och billigast för, liksom, för Sverige. Man kan väl konstatera att kärnkraft är ju, alltså ju fossilfri på det sättet. Jättebra. Den har en massa andra fördelar, det vill säga att man får en, en, en leverantör, en stadig och stabil leverantör i ett energisystem. Och det är precis vad man behöver. Men samtidigt kan man väl konstatera att bygga Kärnkraftverk tar ofta väldigt lång tid och är oftast väldigt, väldigt dyrt. Nu kommer jag inte exakt ihåg men det är Finland det är ju ett av de länder där man har byggt kärnkraft i närtid och jag för mig att det är en av Europas tio, tio dyraste liksom, byggnads så det säger någonting om att, att bygga ny kärnkraft är jäkligt dyrt. Uh, och det betyder inte att man inte ska göra det, det betyder bara att ja, men man får väl liksom, någonstans som man alltid gör. Man uh, har någon form av kost uh, benefit kalkyl helt enkelt även på, på kärnkraft. Men är det något som egentligen så det du säger är att uh, politiken sätter sig, kika på kalkylerna och tar ta det som ger mest energi för billigast peng. Ja, det är svårare än så är det oftast inte. Okej. <laughs> Okej. Okay. Okay. Ja, jag köper det. Uh, och sen så uh, har jag har en tittarfråga också, mm. som jag tyckte var intressant som sa att en hel del av att Riksbanken sänkte räntan så mycket mm. var ju att man vill få upp inflationen. för Den var för låg. Mm. Och den här frågan äh, kommer från någon som tyckte att äh, men på 1800-talet rörde sig priserna inte så mycket. vi hade inte så mycket inflation. Ändå växte ekonomin så otroligt mycket. Behöver det vara inflation för att vi ska ha en ekonomisk tillväxt? Eh, absolut inte. Eh, det, det finns egentligen inget sådant tycker jag jättetydligt motsatsförhållande. Det finns ju en risk för, eller en rädsla för, att vi får en så kallad deflationär spiral. Eh, och den, skulle ju, eller här, och den innebär ju helt enkelt att förväntningarna i tiden blir att priserna hela tiden ska sänkas, det vill säga att konsumtionen går i stå och man konsumerar inte, räntorna faller ytterligare ytterligare. Den spiralen har vi dock aldrig under en längre period upplevt. Utan det är nog mer en rädsla och det hänger ju tror jag samman med ändå att vi har fortfarande någon form av basbehov av att konsumera och eh, folk kanske inte alltid tänker rationellt om huruvida priserna ska vara lägre och med hur mycket om ett år eller något liknande. Så, så det finns väl en, en, en till del obefogad rädsla men jag tror man får också vända på det som man säger, så här ja men anledningen till att Riksbanken, centralbanken generellt är SO rädda eller vad man ska kalla det då för inflation eller för deflation. Det har ju, hänger samman just med att de är satta och sköta det som kallas för stabiliseringspolitik. Det vill säga att de vill ju till skillnad mot 1800-talet och om det går ännu till längre tillbaka som vi också haft långa perioder med deflation så vill man ju ha en stabil ekonomisk utveckling. och Att få en stabil ekonomisk utveckling det innebär också att priserna är något sådant här, här stabil över tid. Och I ett läge där inflationen och räntorna är låga så är det svårt att kunna kontrollera den här utvecklingen. Så därför har Riksbanken och andra centralbanker varit väldigt måna om att få upp inflationen, åtminstone lite närmare inflationsmålen. Men det känns, alltså när jag lyssnar på det så känns det lite, så här, lite onödigt att det har blivit så mycket gnissel. Att men politikerna borde ha gjort finanspolitiska stimulanser men de gjorde inte det. Riksbanken fokuserade otroligt mycket på inflationen men de kanske inte behövde vara så rädda för den och sänkte räntorna hade vi inte kunnat komma undan hela den här krisen mycket lindrigare om några få alla. saker var annorlunda? <laughs> om alla hade gjort det de skulle. Jo, nej men ja, det kan så här i efterhand ska man ju alltid säga då. Mitt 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 problem bekymmerna ska kalla det, det. Det handlar ju mer om bara att vi skulle väl kanske vilja ha en, återigen, en framförallt en mer aktiv finanspolitik. För det var så uppenbart. Många gånger har ekonomer, framförallt av min slag, mitt slag då, fel. Framförallt när det gäller kortsiktsprognoser och sådär är det väldigt svårt att liksom med, med någon större säkerhet säga någonting om framtiden. Men det här var ju typiskt en sån period när ekonomerna har varit liksom spot on någonstans. Det är ju, jag tror vi kan gå tillbaka nästan 15 år och konstatera att nästan alla ekonomer, Unison har sagt samma sak. Det kommer aldrig vara ett bättre läge att investera än vad det är nu. Och Varför gör man då inte det när centralbankerna dessutom ser till att ränteläget både på kort och lång sikt, är enormt lågt, till och med negativt? När ska det någonsin bli bättre? Att investera för en stat? Och att man inte utnyttjar det här, det här, är ju, det, det är ju liksom den stora gåtan och det är väl det stora politiska och, och politiska misstaget i, i ja, den mer sentida ekonomiska historien. Härifrån. Om jag får vara djävulens advokat... Mm. Eh, Kina har gjort enorma infrastruktur infrastruktursatsningar, de har verkligen gjort många grejer mm. finanspolitiskt. Samtidigt har de fått mycket kritik för just det, för att amen, det är inte så produktivt och att det mest ska få arbetslösheten att gå ner och det ska se snyggt ut och så vidare. Mm. Så Då fick de kritik för att de gjorde de här finanspolitiska stimulanserna. Hade det inte kunnat vara en samma risk här i Sverige? Att, ja, ni byggde nytt tågn tågnät och det var så dyrt och det här blev dåligt. Och Eh, absolut. Eh, man kan väl bara konstatera att När det gäller Kina så kan man ju titta på ett mått som många tittar på som heter kreditintensitet. Och det är liksom Hur mycket kredit behöver man för att skapa en enhet BNP? Och den eh, låg ganska konstant kring, eller till och med strax under 1 eh, fram till 2007–2008. Vad betyder det? Det betyder att det krävdes mindre än en yuan. En kredit för att skapa mm. en yuan BNP men efter finanskrisen 2007-2008 så har den där skjutit i höjden och har legat på någonstans kring 2-3 snarast och det är det här som har gett upphov till att de inte har fått igång ekonomin eller det har kostat enormt mycket att få igång så under den perioden kan man helt klart säga att ja, men det här låter inte speciellt, som speciellt effektiv finanspolitik och de har ju just också kreditpolitik som vi pratade om tidigare men, men från ett svenskt perspektiv så handlar det ju om att vi har ju en del investeringar som vi skulle kunna göra och energiomställningen hade väl varit en tydlig sån sak men man hade inte kunnat bygga det på ett till exempel kanske i någon högre utsträckning om den här invasionen, för jag tror det var väldigt få som för tio år sedan trodde att det skulle ske. Man hade ju kunnat bygga den utifrån ett perspektiv om till exempel en grön omställning etc. Så det fanns alla alla möjligheter att göra det här tidigare. Och sen finns det ju en del samhällspolitiska investeringar som vi vet långsiktigt alltid bär frukt. Investeringar i utbildning till exempel. Det går ju att sätta upp fonder och vad det handlar om någonstans är att se till att det inte blir löpande utgifter för staten, utan att man gör engångssatsningar och för att få det över då till Någonting som skulle kunna mer kunna spridas ut över tid. Så skulle att sätta upp någon form av utbildningsfond på, på nationell basis, där man puttade in sig 100 miljarder kronor och sen som sen investerades och betalades ut i universiteten, det hade ju varit en rätt snygg lösning till exempel. För det hade långsiktigt definitivt gett upphov till ett, ett samhällsekonomiskt överskott. Men om man nu hade gjort vad ska man säga, de här äh, satsningarna och det verkligen hade behövts här i mm. Sverige och så vidare, ähm, hade det jag vet att du har sagt till mig flera gånger att just de här miljösatsningarna blir ju billigare att göra ju senare du gör. Mm. Mm. Hade de här kostnaderna för vindkraftverk inte varit ofantligt mycket dyrare än om vi skulle dra igång vindkraftverk nu, för priset har gått ner så mycket? Uh, jag, jag kan inte svara exakt på vad produktionskostnaden och, och, och byggkostnaden för, för, för vindkraftverken är. Men uh, det är, klart att det är ju en teknik som ändå har funnits ganska länge. Uh, det är väl ju kanske just den här havsbaserade som har varit lite mer kritisk. Då. Men det fanns ju inga skäl att vänta. Och en anledning till att priserna kommer ner det är ju att det finns någon form av economies of scale. Det vill säga Hade Sverige och tillsammans med del andra länder gjort det här i någon form av skala, så hade priset kommit ner tidigare. också. Så jag, jag tror att jag det finns en, en, en poäng med det. Eh, jag tänker mig framförallt kanske att det är mer, mer relaterat till eh, solenergi och så vidare. Mm. Där man har fått mycket bättre teknik. På, på vindkraftssidan hade det väl kanske redan gått att lösa. Men igen, det hade gått att bygga upp fonder hade gått att bygga, och som hade kunnat användas för det här. Så, så liksom någon form av finanspolitisk initiativkraft hade man velat se under de här åren. Det hade jag definitivt jag en liten annons. Vi på Nordnet har inlett ett samarbete med Quarter. Det här innebär att ni kommer att kunna få bolagsdata, bolagspresentationer och även kunna lyssna in på presentationerna direkt på aktiens sida på Nordnet. Så in på Nordnet. Gå in på aktien ni är intresserad av. Där nere till vänster finns rutan med Quarter. Lycka till och tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden. En graf mm -hmm. som typ ändrade hela min världsbild. I jag får som... jag just... Ja. Eller elefantgrafen. Det är, elefantgrafen. elefantgrafen. Det är, elefantgrafen. <laughs> är det en poäng att försöka vara, inte stockpicker, men landpicker? Countrypicker. Ja. Ja, uh, absolut. Jag kan bara konstatera att vissa länder i Sydostasien har gjort väldigt mycket rätt och inte helt och hållet belönats för det. Jag tror, jag tror definitivt att aktivt förvaltade fonder har framtiden för sig. Nu vill jag prata lite valuta. Det tycker jag är... Det inte jag, nu går jag. Det... Ja, exakt. <laughs> ja kör. Det är tyvärr kört för dig, eh, för här kommer den. Eh, mer om diskussion handlar om att amen, den svenska valutan, det går ju inte att få upp värdet på den för att vad vi än gör höjer vi räntan, det hjälper inte och så vidare. Eh, ska vi inte bara gå med i euron? Hur ställer du dig till det? Um... <laughs> Jag tycker att argumenten mot att gå med i euron förstås, på säga, eller har försvagats med och över tid. Men om jag tycker att den här senaste liksom, försvagningen av kronan är ett gott argument för varför, varför? så vet jag inte riktigt om jag håller med. Jag tycker att Den främsta anledningen är väl just att vi... Som man, om man nu går tillbaka när vi, till vi hade en fast växelkurs. Anledningen till att vi hade det var ju just att man ville skapa någon form av stabila villkor för exportföretagen. och Det argumentet tycker jag fortfarande är ett giltigt argument. Och av den tycker jag väl att man fortfarande kan överväga det. Framför allt med tanke på hur kronan då har utvecklats. Sen är det ju fortfarande så att jag tror att det som vi har sett med en, en gradvis försvagande krona kanske inte bara bara beror på Riksbanken utan jag tror också att det ligger någonting i att vi har en förhållandevis hög produktivitet i Sverige men det innebär att våra exportpriser i sin tur också har kunnat hållas lägre. Så det vill säga för att till exempel Eriksson och en del andra företag ska kunna exportera så har de helt enkelt behövt liksom ha en hög produktivitetsnivå för att kunna hålla sina priser lägre då i förhållande till konkurrenter och så där. Så det tror jag är en ganska, också en, en ganska... Ja, väsentlig del av den här försvagningen som har upplevt trendmässigt under, under alla dessa år också. Men en svag krona kanske är bra för många exportföretag och så vidare. Men jag som har min lön i svenska kronor, för mig kanske inte Absolut. är lika roligt. Absolut. Äh... Inte totalt tal om det. Samtidigt så när man tittar på inkomster så, eller välfärd, för jag antar att det är mer det ute efter, så ska man nog titta mer på något som kallas för bruttonationalinkomsten. BNI istället för BNP. BNP handlar ju om liksom vad vi har för resurser att producera med i samhället. BNI vad vi kan konsumera. Och tittar man på BNI så har ju BNI-utvecklingen i Sverige faktiskt varit väldigt, väldigt stark- under ganska lång tid trots allt. Så, så jag, jag tror att man ska. Man ska nog vara försiktig med att liksom återigen hävda att vi har fått det så mycket sämre i relativ bemärkelse. Ja, kronan har försvagats trendmässigt, men BNI per capita är faktiskt och har växt ganska kraftigt också trendmässigt. Så Sverige har liksom hittat ett annat sätt att kompensera sig för den här ständigt försvagade kronan. Och jag har en fråga just på det här ämnet som jag ändå skulle ta. Jag fick det här som privat meddelande så jag vet inte om det var någon som ville vara anonym eller så. Men jag håller den här nu. Mm. Om vi skulle närma oss en övergång till euro. Mm. Hur hade svenska kronan påverkats av ett sådant newsflow och sedan konvertering? Svaghet när alla vill växla? frågetecken så här som jag sa, det är svårt att förstå varför kronan är på de nivåerna idag, fundamentalt sett och det hade nog varit utgångspunkten för en förnyad diskussion om eventuellt euro medlemskap. nu verkar det ligga rätt långt bort jag hörde bara Elisabeth Sandson där bara för någon dag sedan prata om detta men, men man kan väl konstatera så mycket jag för att det är, sista gången det begav sig så, så pratade man någonstans om 9 9,950 i det intervallet och det är klart att det intervallet är långt borta idag, men 10-50 eller något liknande skulle man väl kunna tänka sig. Någon, någon form av ny anslutningskurs. Så det, i vilket fall som helst, det viktiga är att, att en fundamentalt betingad kronkurs skulle vara mycket lägre än vad vi ser just idag. Vilket skulle innebära att eftersom vi skulle gå in i den anslutningskursen antagligen att man också skulle få en tydlig förstärkningstryck på kronan helt enkelt. Så det skulle kunna vara positivt då. Ja, jo, men utgångspunkten är att vi fortfarande ska gå med i euron. Ja. Vi, kan inte, vi kan, inte, man kan inte använda det som ett argument eller instrument för att tillfälligt förstärka kronan. För vi till slut måste vi, sagt, gå med. Då. Jag vet inte om du har koll på honom, men Ashoka Moody... Han sa att problemet med en gemensam valuta är att det är så extremt olika behov för vad valutakursen ska vara och när man ska sänka räntan och höja räntan. Mm. Hur ställer du dig till den problematiken? Skulle det vara problematiskt för Sverige att vi får konsensus konsensusränteuppgång eller räntenedgång baserat på hela Europa snarare än vad Sverige faktiskt behöver? Ja, absolut. Det har väl varit... Ett... Det, var, jag menar, det som ledde fram till eurokrisen 2012 var ju just en, en sån problematik. Så det är inte omöjligt att Sverige också skulle kunna... Liksom, vara en del i en, en framtida sån problematik om vi skulle gå med. absolut. Ehm, sen tror jag väl, om man ska vara riktigt krass så har väl eh, räntepolitiken i, i eurozonen har ju i allt väsentligt så här långt varit väldigt guidande för hur Riksbanken ändå har hanterat räntan. Så jag är inte säker på att det här har varit så enormt stor skillnad om jag ska vara riktigt ärlig men, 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 men det är ju helt korrekt att det som är bra med kronan är att då har vi så att sagt, ytterligare ett instrument så att säga, i verktygslådan som också liksom blir lite grann av en stötdämpare förhoppningsvis då när vi har problem av olika slag eller kanske till och med förstör ekonomi. Men då vill jag typ byta ämne mm. men om jag, för när jag lärde känna dig så tog du fram en graf mm. som typ ändrade hela min världsbild. Okay. Och den grafen, wow. alltså den jag att det är ni som... Får jag som... gissa? Ja. Är det elefantgrafen? Det är elefantgrafen. elefantgrafen. Det är elefantgrafen. Yep. Kan inte du, för att det är några som lyssnar och inte ser, mm. kan inte du förklara vad elefantgrafen går ut på? Elefantgrafen är en graf över hur välståndet har förbättrats på global basis i olika inkomstskikt. Och Vad den visar, och det att de fått just namnet Elefantgrafen är just för att de som fått en kraftigt förbättrad välfärd man så kallar det, är de globalt fattiga under... Och då tar man från perioden nu kommer 1985 till exakt år, 80 -50 2005. eller vad nu Under den perioden så de, fick man en kraftigt förbättrad välfärd framför till exempel Kina och en del andra länder. Men sen såg man något annat intressant och det var ju den här där snaben, så att säga går ner då. Det var ju ett ganska höga inkomstpercentiler, det vill säga de som har höga inkomster från ett globalt perspektiv. Och där har man amerikansk låg och medelinkomst. till exempel. Låg... Eller vi svenskar? Ja, vi ligger en bit upp på den där. ska man väl ärligt säga, eftersom Vi faktiskt tillhör bland de allra, allra rikaste i världen fortfarande. Men, och Sen så hade man då den här globala 1 och 2 procenten som då har fått det extremt mycket bättre. förstås. Och Det är då toppen på den här snaben som då pekar uppåt. Då. Så, så såg det ut. och Det var ju, tycker jag, någonstans ändå en ganska stor... Eh, liksom positiv välståndsförändring på global basis. Men det var ju enormt svårt förstås för den här... Eh, ja, global... Eller för hö, i de höginkomstländer där man då har låg och medelinkomsttagare som har fått det relativt sett inte speciellt bra. Och det är klart att de har ju känt sig otroligt trängda i den här miljön och också är säkert gett upphov till de här politiska bekymren vi har sett med Trump och SD och vad det nu månde vara för någonting i olika länder. Men ingår även Sverige i den här? Absolut. Vi ligger en bit upp på den där för, för även om man är fattig i Sverige så ligger man på en global basis då fortfarande i de här allra allra högsta inkomstpercentilerna. Och då har man relativt sett inte fått så mycket bättre. Nej, man har inte fått det riktigt lika mycket bättre som den här globala, de globala, globala fattiga. Och absolut inte som de här globalt rika. Och några av de här globalt rika, de finns ju även i Sverige. Eh, Techmiljardärer, vad det må vara för någonting. Och det är klart att det är ju alltid lätt att titta då på de här som har fått det bättre och tänka att vad fasen har inte jag fått det? mitt eget på eh, de plan och allt vad det nu är för någonting. Så det är klart att den, den där avundsjukan har väl, har väl liksom spritt sig. Men eh, jag vet inte riktigt om det är en glädjande utveckling, men nu såg jag faktiskt en uppdatering bara för någon vecka sedan på den här grafen där man ser att det igen då har förändrats och det som framför allt har skett det är att de här allra, allra rikaste i relativt termer då, har fått det lite sämre igen. Nu hänger det mycket samman med att, att börsen då har backat rätt ordentligt och avkastning därifrån har försvagats. Men, men, men den ser lite annorlunda ut i dag. Men du pratade lite grann om att det har blivit lite olika politiska strömmar på grund av att västerländska medelklassen har fått det relativt sämre. Inte lika bra som de Nej, andra. Men, men har man inte en poäng att vara sura? Uh, <laughs> men, om, om man, alla har fått det bättre men inte vi. Har, borde det inte vara självklart att de vill ha en politisk förändring då? Uh, det kanske man kan tycka. Jag kan ju någonstans tänka att uh, det finns, är väl ett utmärkt läge kanske att omvärdera vad det är som är viktigt. För vad vi pratar om, trots allt, är någon form av BN, oftast BNP per capita. Och BNP är ju trots allt ett produ produktionsmått. Och det är klart att vi ska försöka göra allt för att den här ska stiga så länge och så snabbt som möjligt. Men jag tror att någonstans får man faktiskt också fundera på vad är det egentligen som är viktigt i livet. Och jag tycker att med tanke på att det är en förändringsresa då för hela den här globala låg- och medelinkomstklassen så kanske man faktiskt kan ta just det här steget tillbaka och tänka att. Vad bra! Nu har vi fått mycket till stånd liksom, mycket färre fattiga, mycket färre som dör av eh, att de är undernärda och inte få sjukvård, etc. än någonsin tidigare liksom, i, i global historia. Så I grund och botten är det trots allt en, en positiv eh, historia som, som, eh, som jag tror man kanske ska ta med sig när man, när man surar över att en del har fått det ännu bättre. eller relativt bättre. Samtidigt så finns det ju i den här elefantgrafen... om man kollar på den, Bland de absolut mm. fattigaste så har de inte fått det så mycket bättre. Nej. Och hur kommer man åt den problematiken? Utan att veta exakt vilka länder det är som ligger där så skulle jag tro att det är väldigt mycket krigshärjade länder. Så Jag skulle tro att det en sak som man då behöver göra det är att se till att länder där det är krig helt enkelt, att det är upphör. Och det tror jag är, är kanske inte är riktigt så enkelt som som, som vanlig ekonomisk politik och jag tror att vi får, den får jag nog lämna till någon annan <laughs> av dina gäster. Anna. Men, <laughs> men så, det är bara viktigt att förstå att de som ligger där det är oftast länder som failed states, krigshärjade områden etc. Och eh, områden som har gått bra, du var ju lite grann inne på det, det är liksom eh, Kina med jag antar att Sydostasien ingår där också. Absolut. Och eh, om man är investerare då? Mm. Jag vet ju att jag kikar ju eh, rätt ofta mot tillväxtmarknader och, mm. eh, och så. Eh, du själv, hur ställer du dig till att investera mot tillväxtmarknader? Eh, man pratar ju om convergence trade, eh, och det har man ju gjort i... Alltså, under väldigt väldigt många år årtionden till och med. Eh, och där man har ju nästan alltid blivit besviken om man ska titta på det, liksom aggregerat. Eh, jag tycker dock att man ska fortsatt arbeta utifrån hypotesen att det kommer en convergence trade. Vad är convergence trade för? Då? Ja det är ju ja. helt enkelt att de här län, fattiga länder, relativt fattiga länder, då ska få det mycket bättre, på grund av att investeringarna där är mycket mer produktiva. Sätter du en ny maskin i händerna på en, på en Scania-arbetare i till exempel, så ökar produktiviteten, men kanske inte så jättemycket. Men sätter du på någon som har, gör någonting liknande i Sydostasien där de kanske har tillverkat hittills med ganska gamla maskiner så är det ett enormt steg i produktivitet och därmed vinstutveckling och inkomstförbättring. Så, det ska man ju, så därför ska man, tycker fortsatt liksom lita på det här convergence trade. En anledning till att jag tror att det kanske inte har funkat lika eller det inte har funkat så bra som man kanske hade hoppats liksom när man går in i sådana här convergence trade. Det handlar ju dels om framväxten av ny teknologi som till exempel hela it och den, den tjänst tjänstesektorn som har varit rätt stark. Och en annan del är faktiskt också att under de senaste 30 åren samtidigt som det här convergence trade faktiskt inte då har funderat, fungerat exakt så som man kanske hade hoppats på, så har vi också haft en utveckling där rika stater för att då kompensera för att man flyttar ut ganska mycket produktion till då låginkomstländer eller medelinkomstländer har ju ersatt det med hjälp av låga räntor och högre sysselsättning, framför allt då skulle jag säga sånt som är relaterat till bostäder och annan byggverksamhet. Så det, så det är väl anledningen till att det har upprätthållts, men det finns ju ingen anledning att tro att det inte ska funka på sikt. Men om man. Eh, jag vet ju att det här med tillväxtmarknader är ett ganska brett begrepp mm -hmm. och du har ju också varit ännu mer kritisk till frontermarknader för att det är något överkategori där du har OSN Kuwait eller något, jag vet inte om de är fortfarande är kvar som fronter, men Superrikt och Bangladesh mm. mycket fattigt jämfört med, mm. men båda är i samma kategori. Mm. Uh, är det en poäng att försöka vara, inte stockpicker, men landpicker? Countrypicker. Ja. Ah, uh, absolut. Och det, och det tycker jag liksom är lite om poängen med Convergence convergent alltså länder som sköter sig. Som skapar liksom starka institutioner, utbildning, demokrati, frihet, etc. företagsamhet, eh, skydd, skydd för ägande och så vidare. De länderna ska ju någonstans belönas, tycker jag. Så absolut, det är, ju, det är väl det som hela Convergence Street är för mig. Oavsett vad du sätter för label på det, som sagt, de, de är ganska skumma generellt, de, de, där, de där stämplarna som vi har lagt på dem. Om du får ta några favoriter? Eh. Ja, men alltså, vi har ju en del länder i Sydostasien framförallt. Eftersom jag inte är någon expert på något enskilt land men jag kan ju bara konstatera att vissa länder i Sydostasien har gjort väldigt mycket rätt och inte helt och hållet belönats för det. Och det tycker jag är väl en, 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 definitivt en sida av det. Sen finns det faktiskt några afrikanska länder också som gör en hel del rätt, även om det inte allt då där man också skulle kunna tänka sig att investera. Så, så där är väl liksom de områden jag tycker framför allt man ska leta. Men jag tror att det är viktigt att man liksom gör hemläxan och eftersom jag inte själv känner att jag är så påläst på något enskilt land i Sydostasien så vill jag nog hålla mig ifrån det just nu. Okej, okay, Roger, inga specifika länder. Men om vi tar en annan fråga kring investeringar så brukar man prata om ett läger som är för aktiv förvaltning och ibland är det ett läger som är för passiv förvaltning med indexfonder och så. Och jag vet att forskningen säger ju ofta att de allra flesta skulle må bättre av att ta sin, sina pengar i passiv förvaltning, i indexfonder. Hur tänker du kring det? Eh, oj, eh, undrar om man måste ha någon form av tillstånd för att prata om den här frågan egentligen. Men så här, <laughs> eh, så här. Ja, men, precis som du säger, alltså, alla studier visar, alla erfarenheter visar att det är väldigt bra med indexfonder eh, och inte minst sådana som då är, har låga förvaltningsavgifter eller helst inga alls. Då. Samtidigt så kan man väl konstatera att hela den här diskussionen som vi har haft nu, inte bara 10 år utan kanske 20 år, med låg tillväxt i världen, gör ju att det blir allt viktigare att hitta de företag och sektorer som faktiskt växer. Så det i sig ger ju en ganska tycker jag, tycker god grund till att kanske värdera om det här lite grann i alla fall. Jag skulle säga att jag var alltid försiktig med stockpickers men försök hitta någon som har funkat över tid och sett kanske då en, en del i alla fall av dina, dina tillgångar i den här personen eller i det här, i det här förvaltarteamet då som, som har varit duktiga. För jag tror att man, man får inte glömma bort det för annars hamnar man i ett läge där vi globalt sett kanske har låg tillväxt under lång tid. Framförallt när man investerar i utvecklade ekonomier och då är frågan liksom, hur ska man få någon edge den edgen kanske man kan hitta om man hittar duktiga stockpickers. Det, det tror jag man, man kanske i högre utsträckning ska, ska försöka göra. Och en annan sak som jag tycker är viktig och inte nu bara, och det kanske är någon form av disclaimer, disclosure, för min egen, nu sitter jag ju på en macro hedgefond, men jag tror också att man faktiskt igen ska börja fundera på liksom, kan hedgefonder utgöra ett intressant alternativ? Finns det något intressant alternativ som jag kan, som jag kan placera i? Okej, okay. och avslutningsvis då... Um... Att man hittar aktivt förvaltade fonder, och så vidare, det, det har vi haft här och så vidare. men tror du att det kommer komma mer eh, någon trend av hedgefonder som profilerar sig mot att försöka eh, verkligen slå index och hitta snarare än. Jag tror, jag tror definitivt att aktivt förvaltade fonder har framtiden för sig. Men som sagt, var som, som placerare så får jag väl fortfarande vara väldigt, väldigt försiktig. för som sagt var... Återigen, all erfarenhet, alla studier visar att det funkar tyvärr inte. Och jag kan inte garantera att det kommer att göra det framöver. Men som sagt, problemet är bara att nu står vi inför en en framtid inför en värld som ser annorlunda ut än vad det har gjort de senaste åren. Det har varit ganska lätt att luta sig på lägre räntor som lyfter alla båtar etc. Nu är ränteläget på väg upp, det vill säga att det kommer att bli större skillnad mellan olika företag, det kommer bli större skillnad mellan olika sektorer och på det som sagt var långsiktigt lägre tillväxt så argumenten för tycker jag att, vara, att överväga mer aktiva placeringar tycker jag aldrig har varit bättre. Stort tack för att du var med oss, Roger. Tack. Eh, men tiden är ute. Nej, redan. Och då måste vi, ja, redan. <laughs> redan. Eh, då måste vi vidare och eh, Sparpodden är tillbaka nästa onsdag. Det får ni inte missa. Ni följer mig på Nordnet Ara på Twitter. På återseende! Kul! Tack. Det här gick ju bra. Jag gjorde det? det Vad skönt att höra. <laughs> jag gillade det. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!